Nom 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 nom. Hej, vet du vad? Jag behöver lilla min sängen till annan kund. Jag behöver verkligen låna den. Kira. Ja, tack. Vad roligt. Tack så mycket. Vad är det konstigaste du har varit med om under din tid att jobbat här? Det konstiga jag varit med om var kanske typ 2 år efter att jag hade börjat här. Och då kom en kvinna till mig precis när vi stängde. Hon var jättestressad. Och hon ville ha pallar. Och jag förstod inte vad hon menade. Jag försökte förklara mig. Vad är det för typ av pall? Vad är det för färg på den? Och hon kunde inte förklara det. Så efter en minut så bröt hon ihop. La sig på marken och började gråta. Det är det konstiga jag varit med om. Vad gjorde du då? Jag slutade då. Men då kom min chef förbi och frågade om du kan inte hjälpa den här kunden. Jag vet inte vad hon vill. Och han suckade lite grann sådär. Jag bara okej. Tack så mycket. Ja, tack.